Hej, jag heter Camilla och jag har läst en bok som heter Domslut som är skriven av Ulrika Mossberg. Boken utspelar sig i Lund i nutid och i Lund finns Lia. Lia är en 30-årig kvinna som lever ensamt, inrutat och målmedvetet. Men det är ett val hon själv har gjort och som hon trivs med. Hon jobbar som domare i tingsrätten och det är ett yrke som kräver mycket fokus och det ger hennes liv på många sätt mål och mening. I Lund finns också Jakob som är några år yngre än Lia. Men det går inte att nämna Jakob utan att också nämna hans adoptivsyster Rakel. För Jakob har funnit mening med sitt liv genom att gå bredvid Rakel och följa henne. De båda syskonen har en väldigt stark relation, ett paktliknande förhållande. Där Rakel har varit ledande och drivande och nyfiken medan Jakob snarare passiv och medföljande. Men när de båda syskonen börjar studera på universitetet i Lund vill Rakel försöka bryta den här starka symbiosen som de har. Men för Jakob är det svårare och han kan inte riktigt acceptera att det blir en brytning. Och det hela slutar med att Rakel anmäler Jakob, broren, för olaga förföljelse. Tillbaka till Lia. Lia har för en gångs skull tagit sig ut till en bar för att ta en öl. En kväll och då träffar hon Jakob och hon blir omedelbart tagen av honom och förälskad. Den känsla som är väldigt ovan för henne att tappa kontrollen på det här sättet. Och hon känner sig ganska sårbar för hennes murar som hon börjat bygga upp kring sitt liv börjar så sakteliga rivas. Men den känslan är så stark så hon kan inte släppa taget om Jakob. Men då inser hon att hon faktiskt har sett honom någonstans förut. Och då kom hon på vad det är. I hennes väska har hon förundersökningen till en rättegång i olaga förföljelse som hon snart ska döma i. Och i informationen om den åtalade finner hon Jakobs fotografi. Det här är en debutroman av Ulrika Mossberg och jag hoppas att vi får se mer av henne i framtiden. För det var en riktigt spännande och bra bok.